Då kör vi. En kortis om en grej som jag hittade. Jag följde några stycken på Twitter som IKT-personer. Och så var det en, jag kommer inte ihåg vem det var, men som gav mig tips om just det här som heter Flipsnack. Där man gör en enkel bok, en digital bok. Superenkel. Och då tänkte jag testa det. Och så det här gjorde jag det 2 veckor sedan jag började med det. Så det är alldeles färskt och så kom jag på igår så att Niklas att jag kan faktiskt visa det också för det är så enkelt. Och då tänkte jag att jag gör en, eller det är så här att när jag har NO mina elever så plockar jag material eller jag plockar idéer från massa olika läromedel och har liksom inte en bok så där. Och då har man haft en perm med papper som man delar ut till laborationer från ena läromedel till det andra och så vidare. Så jag tänkte att för att samla det för min egen skull plus att det skulle bli snyggt till eleverna så testade det här och då såg jag vad otroligt fint det blev fast det var så enkelt. Det enda man behöver göra är att så arbeta ja, i Word exempelvis och spara som PDF och så lägga in det här hur enkelt som helst. Till och med jag klarar av det. Och så blir det så här fint och det är liksom det är såna bläddereffekter också, det hör man inte nu men det är så snygga sådana. Man kan ta tag i kanten här och bläddra så. Och så kan man bygga upp sin egen lilla bok sådär. Och det går ju att zooma hemskt enkelt om inte man ser vad det står. Och zooma ännu mer. Och så vidare. Det gick även jättebra att liksom få med länkar även här. Exempel, jag ska visa ett litet exempel här med bläddrar. Det här är mekanik för årskurs 7 som vi sätter ihop. Och då om man gjorde en labb här, vi körde, eller körde en Mini Cooper, en radiostyrd bil och så ska man mäta hastighet och grejer. Och så hittar man en schysst film på nätet så snabbt kan man länka till den och så visa. Jätteenkelt och superkul och så blir det så otroligt snyggt. Ja. Det var bara en slump att det hade varit den där Mini Coopern där. Nej. Som, eller hur? Det handlar mycket om det här. Flipsnack, gratis ska jag säga också att det är. Men lite begränsningar gratis. Ja, det finns en sån här premium, det har inte vågat trycka på. Det finns en gratis där. Och så länkar man, eller skickar man en liten webbadress till eleverna bara. Och så kan de gå in och få den här boken.